God morgon, det här är Radio Norrbotten som startar sina sändningar för dagen. Och det här är lite grann av innehållet här på morgonen. Vi börjar strax med nyheter och sen nyheter från TT 6.30. Och 6.35 nyheter på finska. Sen då morgontid, och idag ska vi ge oss iväg till Vidsel. Där man för en vecka sedan startade en ettårig gymnasieutbildning i turism. 18 elever från hela landet deltar i utbildningen som bedrivs på Centralskolan i Vidsel. Där träffade vår reporter Niklas Jelén några elever igår. Det är alltså i morgontid 20 minuter i 7. Och i munväder klockan 7 ska vi få träffa 80-åriga Jenny Thomas från Tärendö. Hon fick nyligen Pajala kommuns kulturstipendium för sin stora insats till fromma för bygdekulturen i Tärendö. Hon har samlat in gamla föremål och byggnader till ett museum, den så kallade hembygdsgården i Tärendö. Det är alltså klockan 7 och så nyheter då, en andra nyhetssändning klockan 7:15. Men nu är klockan i stort sett 6:15 och det ska bli nyheter ifrån Radio Norrbotten, och nyheterna presenteras av Nils Olof Andersson. Ja, god morgon. Varför dör så många bin under vintrarna här uppe i Norrbotten? Den frågan ska nu utredas vetenskapligt. Norrbottniska biodlare förlorar omkring 30% av sina bin på vintrarna, medan bortfallet i sydligare delar av landet bara är omkring 6%. Hur påverkar gasprisavtalet med SSAB hyrorna i Luleå och allmännyttiga bostadsföretag? Ja, den frågan har stötts och blötts senaste tiden, senast igår kväll, då läget klarnade något men inte helt. Så vi ska få ett referat från paneldebatten kring det där. Och också försöka hinna med en tidningskommentar till Assis tredje beslut att lägga ner boardfabriken i Piteå. Men vi börjar med vädret. Det har klarnat upp i hela länet och temperaturen ligger i allmänhet mellan 10 och 20 grader. Det mulnar dock västerifrån under dagen och det blir mildare. Utsikter för Fyrkanten, Kalixområdet och Tornedalen. Måttlig, vid kusten delvis frisk, nordvästlig vind som avtar och vrider till sydväst mot kvällen. Först klart då 13-20 grader, i eftermiddag mulnande och mot kvällen kortvarigt snöfall. Och temperaturen stiger ikväll till omkring 5 minusgrader. Kiruna-Gällivare-området samt Jokkmokks, Arvidsjaurs och Arjeplogsområdena. Efterhand något ökande sydvästlig vind. Mot middagen mulnande från väster och i eftermiddag snöfall med början i fjällen. Temperaturen stiger i eftermiddag till upp mot 5 minusgrader. Sjödistrikt. Nordvästlig vind 6-10 meter per sekund men avtagande. Mot kvällen sydvästlig vind. Idag klart, ikväll snöfall 10-12 grader men mildare från ikväll. Och klockan 4 hade Haparanda 12, Överkalix också 12, Arjeplog 20, Jokkmokk 24 och Katterjokk 12. Och klockan 5 i morse hade Luleå 12, Boden 13, Gällivare 14 och Kiruna 20 minusgrader.